Dior har ingen respirator. Hon har nu istället en Afterflow. Det går jättebra. Saturationen ligger på 94. Bra kämpat i år. Nej, det var nästan. Så. Det är jätteduktig. Hon är så duktig. Du är så duktig, Björk. Jag har sett den här sidan. Det är lampa. Men jag har inte kommit på vad bilden föreställer. Arbeten måste ha dolt håret i 100 år. I 400 år. Är min krönikan död den senaste personen i det håret på 1600-talet? Vänta, så du kan tida eller medicka? Nej, ja, med kvalificerade gissningar. Kan ni gissa vad det är? Författaren skriver att det omöjliga... Nu ska jag tydligen fixa en drömfångare här. Som min kära dotter har köpt till Dior. Nu ska vi bara författa hur den fungerar också. Det blir mer som en bok. Det är så det ska funka. Hon är skitfin. Vad fult att låta när man säger såhär skitfin. Skitfin. Ja, men det är för, jag vet inte hur ditt bajs är, men mitt bajs är inte skitfint som det här. Gud, vilken fin drömfångare. Vad står det i? Det står Dior. Ja, men det står ju någonting mer där. Ja, det står drömfångare. Ska vi gå och lämna den? Några idéer, du hemlige man? Inte texten bara. Jag kan se några rika annonser. Och det är skit om fingrarna. Va? Det är skit om händerna. Nej. Ja, precis. För färdiga dekorationer borde likna bibelmanen. För optimal spinning. Nu ska tydligen... Vrida och vända ner i solens strå här. Jag ser en minut så ungefär. Ja. Mm. Sucker. Hej då. Hej då. Det var absolut en människa. Jag var tog de vägen. Går de från dig? Hon är jättefin. Jag kommer bli jätteglad. Jag kan hänga den där kristallerna hänger. Mm. Hennes kristaller. Det är samma sak. Precis. Vad hittade du där någonstans?
Det var i Västerhaninge, då var det en butik som ett Änglahängen. Då fanns det olika drömfångare så här, med namn redan skrivna. Men såklart så finns det inte då, det är inte bara mitt namn. Så jag köpte en sån man fick skriva själv. Jättefint. Är det mysigt? Det gör det mysigt med Denise. Ja. Och så ligger Vopsi där. Tidigare vunnit en singelmatch i Grand Slam. Behöver bara 55 minuter för att vinna mot Kärpe. Och Collins vann 6-0, 6-2. Då möter du antingen Sloane Stephens eller Anastasia Pavlyuchenkova i kvartfinal. Hockey är att se fram emot senare idag när Tingsryd tar emot Karlskoga i Sportkanalen. I Sportkanalen bjuder vi också på bandy innan den här bara två. Tack så mycket. Mycket mer finns förstås på TV4 Play, både sport och nyheter. Där finns också väder. Är du hungrig? Jag är för frukost. Ska jag byta det? Vädret presenteras av... Jag tar upp och ger det. Nej, okej. Okay. Jag sitter här i sängen med Dior och vi ska läsa en bok, eller hur Dior? Vi ska läsa saga. Eller det ni ska läsa saga. Så, hon har någonting att göra, det är tråkigt här i sjukhussängen. Är Denise på golvet och plockar pennorna? Vad knasigt, eller hur Dior? Vill du ha lite saft? Nej. Ska måla en blomma till dig. Vi sätter oss och fortsätter måla. Vill du ha ni glass då? Vill du äta glass? Ska mamma mata dig med glass? Ska jag hämta glass? Nej. Det är bra om du försöker äta någonting. Jag är på väg att hämta Diors iPad, för den har hon bett om. Och det är ju jättepositivt, så nu ska vi gå och hämta den. Så att hon kan spela lite. Hur går det med Vera? Ja, hunden måste ut. Vad ska vi göra för något? Fixa saker. Ja. Ses sen då, Lovis och Vera. Hej då. Öppnar du porten nu, Vanna? Ja. Den blåa? Ja. Oj. Så. Har jag fått en nyckel hem till er? Nej, vi har inte så många nycklar, så vi får turas om med dem vi har. Det var nog en dröm då, för jag drömde kanske om att jag fick nycklar. Ja, okej. Okay. Ja, men så kan det vara. Att man har såna drömmar. Ja. Dior har fått en drömfångare. Har hon det? Ja, fast ja. Hon har inte fått den. Nej, har hon den hemma eller? Eller har hon på sjukhuset? Det sa hon. Ja. Och den fångar ju läskiga mardrömmar. Ja, och det är tur att det finns många sådana drömfångare då. Du vinner. Jag vill ha också en drömfångare, för jag gråter på natten. När jag drömmer mardrömmar. Och jag kan inte väcka mamma eller Blanka. Nej, hör om inte. Men vaknar du då? Ja. Ja. Men du kan ju alltid gå och väcka dem om du känner att du behöver det ju. Eller hur? Ja.
Ja, fast de sover då. Ja. Och det är svårt att väcka dem. Aha. Men går du till dem då? Ja, jag försöker väcka dem. Men du vaknar när du väcker dem. Var det gott med mat, Evin? Nej. Var det inte? Nej. Och du som nästan äter upp all mat här. Det är inte mycket kvar. Var det inte gott? Men det är bara kvar. Ja. Är du mätt i magen nu? Ja. Ja. Ska vi gå och tvätta din mun? Nej. Jo, vi måste tvätta munnen. Joho då. Får se på din mun då? Du behöver ju tvätta munnen. Det ser ju jag det. Nej. Jo, det gör vi. Jo. Gå upp till närmare. Har du borstat tänderna idag? Mm. Ja, jag ser det. Tandkräm i handfatet. Ja, det är lite kvar va? Ja. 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 Ja, och torka dig då med handduken. Ja. Är du fin nu? Ja. Ja. Electricity gör så att allting i vårt hus fungerar. Vad har du där, Ivana? Slime. Slime. Är det mysigt? Ja. Vad fick du det ifrån då? Slimet? En affär från hotellet. Från hotellet? När ni var och hälsade på mamma och pappa Blanco? Aha. Oj. Pruttar du? Nej, det var slime. Men. Är du säker på att det inte är du? Ja. Nej, jag tror att det är du. Nej. Jo. Det är slime. Slime kan vi inte prutta. Jo. Kan det? Det finns ett slime. Det här är pruttslime. Aha. Köpte du pruttslime? Mm. Ja. Du vet att jag inte vill att det hamnar i soffan, va? Eller på kläderna. Ja. Ja, precis. Att ja. Men kanske du ska sitta vid köksbordet och hålla på med det där, då? Nej. Fast jag vill inte ha det i soffan. Nej då. Men om du råkar tappa det i soffan, då hamnar du i soffan, du vet. Mm. Ska du lägga ner det igen då? Okay. Så kan vi gå ut i köket och ha det. Okej? Okay. Mm. Jag får godis på söndag. Nej. Det är inte söndag. Jo, det är söndag. Men det är inte fredag. Inte fredag. Imorgon är det förskola. Jag vill inte gå på min nya förskola. Nej, du ska inte gå på din nya förskola. Du ska gå på din vanliga förskola. Jag vill inte sova på min nya förskola. Nej, du ska gå till din vanliga förskola. Men jag vill inte sova på nya förskola. Nej, men du ska inte gå dit nu. Ja. Varför? Därför att du ska gå på din vanliga gamla förskola. Jag vill inte. Jag vill. Vad ska du? Ska du gå till jobbet? Ja. Varför? Jag måste jobba. Varför? Ja, man tjänar pengar då. Du behöver ha pengar, eller hur? Har du pengar? Ja, jag har lite pengar. Inte så mycket. Lagom. Har du bara en peng? Ja, nästan. Det känns som det. Men det är lite mer. Men nu har jag inte ätit ut. Jag får mina juice. Ska du äta lite smörgås? Du var jättehungrig, sa du. Men jag vill ha juice. Ja, du ska få mig juice. Jag håller tummarna för att Dior ska klara sig jättebra och det kommer att lösa sig. Det känns som att hon är jävligt stark och jag hoppas att allting går bra, så ja. Blanco, vi finns här. All kärlek till er. Goda dag, Doglito. Jag stödjer Dior. Hoppas vi kan hjälpa henne så hon blir frisk. Gör det du också. Det här är dag, Doglito. Bow.
Tjena, Evil Born här. Stöder Dior och hoppas verkligen att du också gör det. Och Blanco-gubben, från mig till dig, all kärlek, och jag hoppas verkligen att det blir bra. Peace. Det är Hero här, lagkapten för Gladiatorerna. Och tänkte säga till Dior att när vi är friska och känner starka än så kommer du hälsa på oss när vi är i närheten med Köbanens hinderbana. Ha det bra, jag önskar er lycka till allihop.